Yeah. God morgon. It's a new day. It's a new life. Oh gud, don't sing. Jag har alltså spenderat... Vad håller du på med? Do I smell good? Do I taste like chicken? Jag har alltså spenderat en halvtimme i sängen som jag kunde ha snosat med att kolla i kapp Snapchat stories. Worth it? Oklart. Jag känner att idag är en utmärkt dag att ha med Leia på kollektivtrafiken. Hon kommer inte alls bli geggig och skitig och så. Nej. Yes. Idag är vi på Corsio och med Emily Dahl. Och Tara. Och Leia. Yay. I hunddagis. Vad har vi för spännande på gång? Vi ska göra lite spännande kurser. Woohoo! Säg hej Renata. Hej. Sådär, nu har vi koffisat ett par timmar på Östermalm på Törna Bryllup. Nu är vi på Söder. Först ska vi till Karin för att lämna av Leia. Sen ska jag och Karin gå och träna. Feel the burn. Okay. Karin har fått för sig nu att varenda gång hon går ut ur köket så måste hon göra en... Nu får du göra två för att jag ska visa det här också. Up you go! Ett straff varje gång hon går ut ur köket. Vänta Isabel, jag vet inte riktigt om jag vet var du bor. Pretty! Pussel is strong with these people. Oj, oj, oj. Bibler! I die. Alltså, kolla på det här. Det är den där fantastiska lilla droiden som jag aldrig kommer ihåg vad den heter. Wee! Alltså, the nerdism. Oh. Stönet liksom. I love it so much. Nu har jag alltså fått för mig att jag ska pärla. Clean slate so far. Håll tummarna för kreativt kaos. Så ja, när man får komma på... Ja, det är när... Så kampen är godiset. Ja, titta. Man måste få hålla sig framme liksom. Oj, ja. Nu visar vi alla tricks vi bara har. Vilken lyx. Alltså, hur är det meningen att jag ska fokusera på internetfonden-ansökan när det finns pärlplattor och tardisar? Oh my god! Okej, min hund har tydligen blivit så här överförtjust i edamamebönor. Where is it? Give it to me! Jag vet inte riktigt vad hon har gett Leia, men någonting har hänt. Vi
kan bara förklara detta som the magic beans. The magic edamame beans. Crazy people. Som vilken normal kvällspromenad som helst. With the cat. With the cat. Hej sängen, äntligen. Bara du och jag. Tack hörni för att ni har hängt med på den här Snapchat-vloggdagen som inte alls var planerad. Men nu är det läggdags.